Dagens debatt om Mellanöstern sker samtidigt som omvärldsläget allt mer präglas av stormaktskonkurrens och upphävandet av en regelbaserad världsordning. Genom Mellanösterns historia har stormaktsdominans haft en omfattande påverkan på den här regionen. Och det här ser vi än idag och hur det understödjer ett antal olika konflikter i regionen som tenderar att bli allt mer utdragna. Folkgrupper som strävar efter ett oberoende och utveckling tenderar att få starka krafter emot sig. Krafter som fortsatt idag ägnar sig åt imperiebyggande och spelar mot varandra i ett cyniskt spel. Ett av de tydligaste exemplen på just detta är Turkiet under Erdogan, som alltmer uppträder med imperiebyggande ambitioner. Turkiet har dessutom lyckats spela med både Ryssland och väst för att uppnå sina målsättningar, ofta på bekostnad av andra folk. Turkiets ökade maktambitioner korrelerar med landets alltmer auktoritära och aggressiva uppträdande. Det sker ett förtryck av folk både i landet, men också ett förtryck av andra folk i andra länder. Herr talman, kurderna har förnekats ett eget hemland och i vissa fall har de till och med förnekats rätten att erkännas som ett eget folk. De har mötts av aggression från stormakterna i området, inte minst Turkiet, och de har förföljts av många makthungriga ledare i regionen. Kurderna är idag också det största folket med upp mot 35 miljoner människor som saknar en egen stat. Det är ett folk som i decennier har kämpat hårt mot diktaturer och förtryck. De har fått möta allt från Turkiets moderna högteknologiska armé till IS improviserade dödskult. Trots detta har kurderna hela tiden bjudit på motstånd och i decennier utgjort ett hopp för många av dem som söker sig bort från förtryck och misär. De har vid tillfällen mottagit stöd från väst och då i många fall kommit att bli de mest trogna i kampen mot brutala grupper i den här regionen. Stödet har dock varit känsligt för olika politiska konjunkturer och allt för ofta har vi sett hur man snabbt har vänt om ryggen. Det är dags att stödet blir tydligt och att Sverige och andra deklarerar att vi, naturligtvis under vissa förutsättningar, stödjer kurdernas rätt till utökad autonomi. Herr talman, än idag råkar kristna vara världens mest förföljda grupp, varför Sverigedemokraterna som bekant och återkommande driver på för att dessa ska få sitt berättigade skydd. Bland annat genom riktat stöd till de här grupperingarna i Mellanöstern och utökad autonomi. Men det är inte bara ekonomiskt stöd som är viktigt. Nu på lördag, i övermorgon den 24 april, är det årsminnesdagen av folkmordet 1915. Det minsta, och jag upprepar, det absolut minsta vi kan förvänta oss från vår regering i detta läge är en symbolisk markering där man erkänner detta fasansfulla folkmord. Så är inte fallet, och det kan vi konstatera år efter år. Socialdemokraterna har lovat sina väljare att erkänna detta folkmord. De har fortfarande inte gjort det. Riksdagen har likaså redan den 11 mars 2010 riktat ett klart och tydligt tillkännagivande till regeringen om att erkänna de obeskrivligt vidriga brott som det osmanska imperiet ansvarade för med start 1915. Men icke. Vår ryggradslösa regering sitter tyst, som om det systematiska förtrycket av framförallt olika kristna folkgrupper aldrig hade skett. Och som om runt 1,3 miljoner människor aldrig hade mördats. Detta är anmärkningsvärt och det är oförlåtligt. Det visar att trots alla vackra ord och deklarationer om mänskliga rättigheter så finns inte ens förmågan att stå upp ens för de grundläggande rättigheterna, för ett grundläggande erkännande när det verkligen gäller. Och det är skamligt. Det var
inte särskilt länge sedan vi hörde Sveriges migrations- och justitieminister Morgan Johansson avisera regeringens ambition att förbjuda förnekelse av förintelsen. Är det då inte hög tid att regeringen själva erkänner folkmordet 1915? Eller ska det tillåtas förnekas av regeringen? Jag vill påminna regeringen, Socialdemokraterna och Miljöpartiet om att det handlar om det folkmord som används som inspiration av nazisterna när de planerar på ett systematiskt och obeskrivligt vidrigt sätt utrota Europas judar. Det är hög tid att dessa folk får upprättelse och att övergreppen mot dem erkänns av omvärlden. Det är inte minst relevant nu när Turkiet nostalgiskt blickar tillbaka mot dess imperiedagar. Herr talman, jag vill också påminna om mer nyliga händelser som borde ha resulterat i handling från en regering som säger sig värdesätta värnandet av mänskliga rättigheter. Nämligen Islamiska statens terrorkampanj i Irak och Syrien som visat en form av hänsynslös brutalitet som världen sällan har skådat. Islamiska statens terrorvälde har präglats av mord, tortyr, stöld, slaveri. Brutaliteten har inte haft några gränser och det monster som varit är eller är en del av denna sekt präglas av en obeskrivlig ondska. IS har som väl är blivit i stort utplånade rent territoriellt, men vi får inte glömma att de fortfarande inte är helt besegrade. Likaså får vi inte glömma att all den skada och allt det lidande som de har orsakat inte går att få ogjort. Att bland annat Europarådets parlamentariska församling genom en resolution har erkänt de övergrepp som IS har begått som folkmord är därför inte särskilt konstigt. Det har en folkrättslig och juridisk betydelse och det har dessutom en politisk betydelse. Men framförallt har en enormt stor symbolisk betydelse för offren och för offrens anhöriga. Därför har beslutet varit en självklarhet i Europarådet. Man kan tycka att även Sveriges regering kunde visa samma otvetydiga stöd för de överlevande genom att följa denna resolution. Men även här kan vi konstatera att så inte är fallet. Än en gång skulle jag säga att det är skamligt. Herr talman, jag vill avslutningsvis yrka bifall till Sverigedemokraternas reservation nummer 2, men står naturligtvis bakom även den andra SD-reservationen i betänkandet. Tack, herr talman. Tack, herr talman. 2009 fattade Socialdemokraternas kongress beslut om att erkänna folkmordet 1915. 2010 fattade Sveriges riksdag beslut om att rikta ett tillkännagivande till regeringen om att erkänna folkmordet 1915. 2014 lovade nuvarande statsminister socialdemokraten Stefan Löfven sina socialdemokratiska väljare i Södertälje att man i regeringsställning skulle erkänna folkmordet 1915. Strax därefter, 2018, några år efter, så meddelade Stefan Löfven att det inte var aktuellt. Herr talman, hur känns det för Pyry Niemi när man backar från den här linjen, när man har väljare från dem som har släktingar från de här folkgrupperna som blev brutalt mördade? När man helt plötsligt inte kan hedra dem genom att göra något så enkelt som att man erkänner att det här folkmordet har begåtts när man sitter i regering. Hur känns det för Pyry Niemi? Delar han den omfattande kritik som flera andra socialdemokratiska kommuntoppar har riktat mot Stefan Löfven och regeringen? Tack. Tack, Pyry Niemi, Socialdemokraterna. Tack, herr talman. Jag säger som utskottet har sagt i flera år. Utskottets principiella uppfattning är alltjämt att historiska händelser ska definieras genom forskning, fri debatt och rättsliga prövningar.
Och jag står bakom utskottets uppfattning i den här frågeställningen. Tack, herr talman. Tack, Markus Wiechel. Tack, herr talman. Ska vi då tolka det som att regeringen förnekar folkmordet 1915? Tack. Tack, Pyry Niemi, slutreplik. Herr talman, jag upprepar. Jag står bakom utskottets principiella uppfattning att historiska händelser ska definieras genom forskning, fri debatt och rättsliga prövningar. Tack, herr talman.